vänster. Mm. Hoppa inte ur. Nej, jag ska se om jag behöver öppna dörren. Men den är stängd. Mm. Vad fan? Yxan. Fanna. Aj. Alltså, det... Nej, jag är död! Jag är död! Jag var snipad i huvudet. Jag är också död. Tog ni? Ni tog bägge två. Jag är död. Nej, hela... Oh. Så får jag med det här. Jag får ta med era vapen nu bara. Och sen får... helt enkelt åka upp. Jag får inte plats med gröna. Jag får inte med era allt däråt. Nej, klart vi har ganska mycket grejer. Men ta det viktiga, mat. Ja, men bilen. Vad fan, har inte du någon vapen ens, Mako, eller? Jo. Hagelbössa. Men... vad är det här? Hagelbössa och så har jag den där... lilla... Helvete, vad grejer du var med det, eller? SG... ja, igen, det kanske man ska lägga ifrån sen innan man får. Jag tänkte inte på det. Om det ska vara helt... tre vattenflask. Ja, det kan bli törstig på vägen. Men alla grejer ut ur bilen och från era lik eller vad? Nu har ruta 102... 12. 103... Vad sa du? 103? 102, 12. 102, 12, ja. Så nu när jag varit lite, lite norm elektro, åttonde gången har varit lite här. Men ja, halva vägen. Jag har spandex, så den kommer gå fort där. Era kroppar är ju tömda. Ja, det är innanför grinden. Dödar grinden. Yes. The killer gate. It's not to be here. Hörrni, Discord. Vad är det i Discorden? Vad tiden? Alltså, nu blir det ju svart. Det är fan jobbigt. Spandex. Spandex byxa mellan mina ben. Det springer fort som Sonic. Ner är du. Yep. Spring höger. Ja. Jag ska stanna och kolla vägen så det inte kommer någon bil. Jag har hittat. Ja, den andra grejen då. Är bilen kvar eller? Ja, nu är det så här. Här jag står nu, i busken. Ja. Ligger det vapen och en väska. Jag tror att detta är väskan ifrån bilen. Och sen får du med hit. I här ligger allt erat. Ifrån era lik. Men satans kärringjävel, hon slår ju mig från backen. Ja, det är en krypare. It's a crawler, it's a crawler. Aja! En crawler Häggqvist. Fy fan vad jag sprang långt. Järnvägen och sånt stup. Jag kan faktiskt springa ner här och bryta hela kroppen. Jag har gjort ikväll att detta min grind och sen sprung jag. Sledgehammer, den kan ju vara jävligt bra. Jag sköt. Ja, det är Hasse. Hasse Brasse. Det var helvete av zombisar. Ja, men som du pangar på. Oh, jävlar, bra hjälp. Oj, fel bästa. Och så är du uppe vid lagen. Ja, ändå vad jag missade. Satan vad jag missade. Det var värre att det hela och orkar bara såhär. Aj jävlar. Lugna ner den. Hallå. Ja, men lugn, vi har ju för...
lite upptagen, ursäkta. Åh, helvete, där sköt jag på alla mina SG5-skott. Tjalu! Hallå? Ja, har du en megafon? Tjalu! Hallå? Är det megafon du har? Ah. Jävlar! Hej pojkar, jag ser dig! Jävlar vad skönt! Megafonen låter fan som ett PA-system. Spring inte ifrån mig! Hej Matte! Du stiger ifrån mig! Just nu i chatten. Hallå. Så här, jag tror det är någon som träffade den här syndrom på Northwestern. Vi får dit. De bara, wow. Hallå! Kråknäsan! Ibrahimovic, var är du? Det är för fan ett magi och ljuddämpare. Och där uppe en helicrash. Och så gillar jag man har sån här ful hatt. Kan natur. Och så blir man bara okej och skjuter om man har kommit. Det var typ zooma in. Tre. Nej, fuck. Skynda dig då. Här i tornet kan inte vara så långt bort. Nej, eller att det finns eldtorn i det. Ja, men det är så att... Varje september kliver de upp så bara, ja, nu där ska vi jaga lite. Lite älgar. Så det känns lite, skulle jag springa till någon annan. Vad fan? Kom han in? Jag har ju stängt dörren för helvete. Jag kanske dyrka lös. Kanske. Kom igen då. Så nu tar han sig inte in här. Ta sig inte in. Jävla han studsar. Åh, VST finns på den där kartan. I love it. Gå in och kolla i basen här. Berglund. Vänta, hon gränsar. Kom till. Han släggar din jävel. Han kvittar något närskitsvapen förutom den här benen. Nej, han hade jävla... Oh, en dricka. Vänta, hon. Så hade du dött där. Och någon har hängt en kille i tornet. Åh, nej. Det var loot här inne. Ingen loot på översta taket. Nej. Kommer ner, är på övervåningen fortfarande. Vad fan är jag? Oj. Är ni inne i Falor eller? Nej, jävlar någon svett på mig! Ja, det var inte du som sköt. Nej. Hjälp! Jag fick han. Fick du han? Ja. Snyggt. Det blev så bra. Jag vet inte om han har någon kompis. Kom en zombie. Vem sköt det skottet? Ja, jag sköt han i huvudet. Han du lotat han eller? Nej, jag har inte lotat han än. Jag är ju kanske lite orolig att han har en kompis. På nedersta våningen är det en zombie i militärkläder. Ja. Han har ju till och med lite... Ska du komma ner och lota? Varför springer den där sången där? Här kom den. Första våningen nu. Här är han. Här. Min baklava. Min t-shirt är förstörd. Helvete. Åh, jävla onödigt. Eller? Ja, jag gör det. Ja, här har du två. En som är full, en som är på budget. Vem springer? Inte jag. Jag springer inte. Ja, är det någon här? Vad är det? Springer nedanför oss. Där är han var här ute, utanför mig, där ute.
flanken. Ser jag ingenting? Jag rör mig. Där är han. Han är vid växthusen. Jag går in och notar dem. Jävlar. Jag blir rädd. Jag är artig rädd. Dog han eller duckade han? Nej, han duckade. Duckade han, ja. Jag är död. Sweet. Är det någon som vill grilla mina kycklingar? Jag har två filéer. Två filéer? Mm. Så vill jag säga. Jag har ingen mat. Men jag får inget alternativ och... Va? Det är roast. Man måste alltså sitta på bordet.